Så jag får ju ofta frågor från kompisar om de här smarta röstassistenterna som man kan ha hemma idag, om de är något att ha. Så jag tänkte, i och med att Google Assistent nu finns på svenska, att göra ett litet snabbt klipp så att ni kan få se vad de kan göra. Och det här är då en Google Mini. Den finns att köpa för runt 500 spänn. Och den finns då på både svenska och engelska och alla de här stora språken idag. Så det de kan göra är ju en blandning av olika saker. Det jag använder den till främst är faktiskt bara att styra min musik. Då den även fattar skånska, vilket ni kommer få uppleva snart. Den kan också styra lampor och värme hemma. Jag ber den inte styra mina lampor så ofta i och med att allting är tajmat med ljus och så. Så det sköter sig själv, men det går om man vill. Men som sagt, musik är väl det att sätta på filmer och sånt som man kan använda rätt smidigt för. Så ber jag den spela en låt så. Okej, Google. Spela När en flicka talar skånska. Absolut, När en flicka talar skånska från Spotify. Spelas på köket. Så nu kommer den ju spela på min primära högtalare som den alltid, som jag har valt att den ska spela på. Sen vill jag att den ska spela på andra högtalare så gör den ju såklart det. Jag kan säga att den ska spela på alla mina högtalare eller i vilka rum då som jag har valt att den ska kunna spela på. Och jag kan även be den att spela ut på TVn så säger jag okej, Google, spela När en flicka talar skånska på TVn. Okej, När en flicka talar skånska från Spotify. Spelas på vardagsrum. Så nu sätts det på TVn. Och sen kan man ju... Okej, Google, stoppa musiken. Ni märker även när jag pratar så sänker den i musiken automatiskt. Den kan också då spela upp klipp på YouTube eller Netflix om man skulle vilja det. Men då måste man ju se till den var man vill de klippen ska spelas upp. Så säger jag, okej, Google, spela, eller nej, visa mig Thomas Ledin på YouTube, på TVn. Jag sökte efter där Launa visar mig Thomas Ledin på YouTube, men antingen är innehållet inte tillgängligt eller så går det inte att spela just nu. Ja, nu var jag lite otydlig. Okej, Google. Spela Thomas Ledin på TVn på YouTube. Ja visst, spelar upp en YouTube-mix med Thomas Ledin på vardagsrum. Och där har vi Thomas Ledin. Man kan även be den spela upp filmer och serier från Netflix. Så är det någon speciell film eller serie man vill att den ska spela upp så kan man bara säga det till den. Så okej, Google, visa The Flash på Netflix på TVn. Ja visst, The Flash på Netflix körs på vardagsrum. The man who saved Central City. Och där har vi den. Så att, ja. Det är bara fantasin som sätter gränserna. Sen, okej, Google, stop video. Nu pratar jag på engelska, kunde jag snacka på svenska. Men man glömmer ju också att det här är ju egentligen en sökmotor också, så den kan man ju, det är det den först och främst är gjord för. Så att man kan ju be den om, fråga en massa olika saker. Så. Okej, Google, var är närmaste pizzeria? Husie pizzeria ligger på Krogerupsvägen 292 i Malmö, 2 km bort. Företaget har fått betyget 4,2 stjärnor. Okej, Google, hur långt är det dit? Avståndet med bil från din plats till Husie pizzeria är 1,1 km. Okej, Google, har de öppet? Jag förstår tyvärr inte. Okej, Google, har pizzerian öppet? Husie pizzeria har öppet till 21. Ja, så ni hör, den är inte perfekt, men den liksom hänger med. Det är skitjobbigt att man behöver säga hej Google hela tiden, så det hoppas jag verkligen att de kommer att fixa. Nej, jag vill det ingenting just nu. Jag förstår tyvärr inte. Nej, för jag vill ju ingenting. Men som sagt, alla möjliga frågor. Okej, Google.
Hur gick det för Helsingborgs IF? Matchen mellan Helsingborgs IF och Halmstad BK slutade oavgjort med 1-1. Okej. Och det som också jag har ju två stycken sådana här, så en har där uppe, en här nere på bottenvåningen, och då kan man kan göra något som heter broadcast som gör att det jag säger här repeteras där uppe lite som en walkie-talkie. Den är faktiskt rätt praktisk, för man kan bara säga till den, skicka ut det här budskapet, typ väck barn. Den använder jag också ett antal gånger. Men googla annars själva, men jag är jättenöjd med den. Och jag ser fram emot vad mer den kommer att komma med. Och vi avslutar med ett skämt. Så okej, Google, dra ett skämt. Varför är Axel inte på god fot med Iris? För att hon gav honom kalla handen. Nej, du får jobba på det, Google. Hej då!